Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. God förmiddag och välkomna tillbaka till Spår. Då ska vi se, i förra avsnittet då blev det krig och nu så ska vi fortsätta att... Vi ser att det har hamnat så här att vi ser, vi har fått flera röda områden, så vi har fått flera imperier som blivit irriterade på oss. Men nu måste vi åka till en av våra planeter. Det är nämligen som så här vi ser att det är ett virus som håller på att förstöra ekosystemet på en av våra planeter. Så vi måste skynda oss ner dit och eliminera de sjuka djuren helt enkelt innan vi kan göra någonting annat. Så vi plockar fram vårt lilla minilaser. Där har vi dem. Där har vi en sån. Okej, var har vi? Där har vi två till. Ja. Kan vi se om vi kan försöka hitta dem. Så, oj, sådär. Undrar om jag råkade eliminera några andra arter också. Så. En kvar. Där har vi. Så ja. Perfekt, perfekt. Det var ingen som direkt kunde vara som hade några bra priser. Vi kan kika på vad det finns för items vi kan köpa. Vi har... Krylla bara bomb kan vi köpa. Medelstort lagringsutrymme. Vi ser, jag har samlat på mig lite krydda här och handlat lite. Så vi har fått ännu mer pengar. Vad har vi här? Mega automat, spränger och protonmissil. Sköld. Vi köper en bara bomb faktiskt. Bam. Uppgradera den faktiskt lite grann. Vi hade uppgraderat pulsen tidigare. Så nu har vi uppgraderat den där också. Kan vi köpa... Vi köper ett medelstort lastutrymme också så kan vi förvara mer grejer. Så. Då tänker jag att vi åker iväg och åker till våra allierade och först hämtar lite extra skepp. Sen ska vi försöka rädda våra allierade grannimperier och eliminera de andra faktiskt. Tack så mycket. En där och sen hade vi det där imperiet också här. Vi ser här att den här är till exempel håller på att bli erövrad. Som vi ser den här bruna mätan. Det innebär att vi måste hjälpa dem och rädda dem. Så, tackar, tackar. Så, frågan är vad vi ska börja. Ska vi börja med att ta det där? De har en blå planet. Den är ju grön också. Så det känns som att då är den extra lockande. Och nu börjar de bomba på oss såklart bara för att vi är i deras territorium. Undrar om det här är det här imperiets sista planet. Ja, den är inte het. Den är liksom delvis förberedd. Det innebär att den här borde inte vara några problem att direkt erövra. Problem. Problem. Så fort gick det. Det blir det här när de varken har några försvarstorn. Eller när de har liksom några byggnader att ta ner. Algernon-imperiet har förgjorts. De har fullständigt eliminerats. Wow. Så där, vi kan skicka ut en stor växt här kan vi göra. Nähä, den blev placerad i havet. Oj, var i hela friden tog den vägen. Sådär. Vi kan skicka ner de här djuren. Sådär, nu måste vi bara ha en köttätare för att vi ska kunna ha något. Men vi har dessvärre ingen köttätare i vårt lager. Så att vi har börjat i alla fall på den här planeten. Asvaratai. Sådär, det gick snabbt. Vi kan åka tillbaka. Och ska vi fylla på våra skepp och reparera dem. Tack. Ska vi se. 10 000. Ah, helt okej då. Köper det där. Sådär någonting. Och nästa planet som vi ska anfalla tänker jag. Den är grön. Ah, nej, det är vår egen planet. Vi kan inte anfalla vår egen planet. Det är bara dumt. Gul. Gul krydda. Där är en som är grön. Där är en gul. Den är gröna. Den ser intressant ut.
Alva nummer 2. Cyvers Imperiet. Ni förstår. Oh. Oj då. Om. Skeppet på Skeppets A har identifierat en skanningssignatur. Helt olik alla som någonsin identifierats tidigare. Ja, så vad är det då? Det är ett planetskulpteringsverktyg. Så. Vi fick ju förut tidigare att man skulle hålla på och färga planeter. Och därmed det där så kan vi också hålla på med sånt. Här har vi. Åh nej. Bom, bom, bom. Bom, bom, bom. Den här bomberna är lite, lite kraftfullare jämfört med de tidigare vi använde. Men nu. Ner med den. Kan jag få. Den staden är avklarad. Men mitt skepp är väldigt, väldigt dåligt. Och nu är det fientliga UFO som anfaller min planet. Oj då. Åh nej, men jag måste förbi det där på vägen och ladda upp mitt skepp. Tack. Nu ska vi åka och rädda polerna där. De anfaller också grön krydda. Det känns som att det är verkligen slaget om de gröna kryddorna just nu. Du. Yes, det är de. Mitt bygge här som ju inte är så mycket av. Ta ner dem. Cyvers Imperiet. De håller på att försöka ta över det här. Nej du. Stoppa honom. Stoppa honom. Vad är det som hänt? De har tagit över Imperiet. Aj då. Aj. Nu är det så här att nu tar vi tillbaka den på en gång. Aj. Vi tog inte över det. Vi tyvärr förlorade. Fick bara upp 3000. Nej. Tyvärr. Vi förlorar en av våra städer. Aj då. Polerna förlorades. Det var riktigt sorgligt. Vår civilisation har blivit utplånad av dem. Och för det så ska de få betala. Det är dags att ta över Alva 2. Det är dags. Det är dags att erövra. Boom, boom. Puls. Men det var inte tillräckligt. Erövra system. Bam. Ni rör inte vårt imperium. Då är ni eliminerade. Jag har inget kryddlager heller, nej. Grattis! Vår koloni är vunnen. Eller vunnen, ja. Tack så mycket. Så. En koloni är erövrad och nu måste de fly härifrån. Just ja. Vi hade ju det här planetarieverktyget vi ska leta upp. Var har vi det då? Där har vi den. Det var chokladdrippelhav. Så vissa av de här namnen och så här verktygen är väldigt märkliga om man säger det så. Du. Där borta ser vi också att det är någonting på den här planeten. Åker vi ner och kikar vad vi kan hitta här. Då har vi hittat, eller erövrat två planeter, men vi har dessvärre förlorat en också idag. Vad är det här? Det här är ett till planetarieverktyg. Tentakeldal. Vi kan testa och se bara hur blir det. Det är att man drar så där. Jag känner att ett dalverktyg är ju jätteeffektivt på vatten.
Ja, vi kan ju se här ändå, om vi följer liksom muspekan. Det ser ju som att det har blivit någon form av dal här, men ja, det syns verkligen jättebra. Den där planetarie, det finns massa planetarie challenges, eller vad vi kallar dem, som man också kan få. Vad har vi dem här? Planetarist. Och det är också bara att man ska använda hur mycket verktyg som helst. Det kan man ju göra om man bara vill levela upp de här utmärkspoängen och få upp den här mätaren här nere. Ska vi se, krigshetsare. Kan vi starta till så får vi ytterligare en belöning där. Ubertorn. Ja, erövrare. Intressant. Det finns väldigt mycket spännande challenges eller ja, utmaningar och sånt vi kan hålla på med. Men vi drar tillbaka. Jag tänker så här att vi ska försöka ta alla, för det där är huvudstad och den verkar de hålla på med. Men jag tänker att vi kanske eventuellt kommer ta den. Vi kommer inte ta den i den här videon dock, men vi lär ta den i en framtida video. Sådär. Oj. Där försvann vår. Jag tänker som så att vi åker till nästa planet. Tar över den. Det är en grön plan, eller grön, så att det innebär att den är ju liksom behärsbebodd, om vi säger det så. Och det är två städer även här vi måste ta ut. Var har vi dem? Här har vi. Ni ska bort. Gablum, gablum. Kom nu. Bomber, bomber och granater. Ner med dem. Så. Stad nummer ett är erövrad. Då tar vi stad nummer två. Får se om vi hinner ta den här eller om de kommer att kunna skjuta ner vårt skepp annars innan. Det finns risk för det. Ja, vi måste upp. Vi måste därifrån. 26 HP. 26. Nej! Nej! Ditt skepp. Stream rymdskepp. Ah, jag ska hoppa det här när jag streamar det här spelet en gång i tiden. Har fått så mycket skada så det har blivit förstört. Med framsteg inom kloningsteknik har du undkommit döden. Istället återvänder du till din rymdvärld där ett nytt rymdskepp står redo. Okej. Okay. De har alltså avancerad kloningsteknik. Där ser man. Räddad av kloningsteknik alltså. Vi har byggt ett nytt skepp åt dig. Försök att inte förstöra den här gången. Ja, det var himla snabbt det där gick, om man säger det. Tack, vi säljer det där. 28 grönkrydda är det faktiskt. Så, vi är redo för mer. Vi fortsätter. Vi lyckades ju ta en stad och nästan den andra. Vi började ju på den. Så att det är nog inte så länge innan det här är klart. Kommer nu. Drar vi ifrån en liten stund. Låter de där falla ner. Nej. Då tar vi en puls istället. Puls. Men. Ja. Jag råkar förstöra en stad, men vi tar över en av dem i alla fall. Grattis, genom militärmakt. Så har vi fått dem att falla på knä. Och be en stilla bön. Nej, det är inte gyllene tider när det faller ner på knä. Det är inte dags för gyllene tider, nej. Så, 5 gul krydda och 25 000. Tack så mycket. Vad är det där? Jag hittade en fossil. Nice. 45 000. Ja, vi säljer den. Tack så mycket. Tack så mycket. Okej. Okay. Då åker vi tillbaka och laddar upp skeppet ännu en gång. Tillbaka till vår hemvärld. Den där är vit och den där är grön. Det innebär att de som är vita, de har ju liksom inga... Det finns det, alltså allt som är inte grönt, alltså som har en vit, blå eller ja, röd. Vi ska gå igenom det igen. Det är alldeles strax. Så. Alla de som är vit, röd eller grön.
De har antingen att det är för tjock eller för tunn atmosfär. De är för varma eller för kalla och de har inte stabiliserats. De planeterna består bara av som min planet som blev erövrad av. Alltså helt enkelt, det är ett stadshus som är alltså inkapslat i en liksom konstruerad atmosfär. Det innebär att de är extremt snabba på att erövras. Så vi ska se till att ta den här också. Ska vi se, den här lär vi bara kunna ta med ett par pulser, tänker jag. Så som det ser ut så här, det finns liksom inga byggnader och sånt. För det är ofta så att det är byggnader och sånt som hjälper till att underlätta när man ska erövra städer. Vår andliga överlägsenhet har inte hjälpt oss i denna kamp. Vi erbjuder oss att kapitulera. Ja, låt fri då. Eller nej, jag tror jag skulle tjäna mer på din förstörelse. Så. Och nu väljer de att samtala med oss. Jaså, vad är det nu då de försöker lämna för meddelande? Är det så att de vill ge upp hela sitt imperium till mig, eller? Eller måste vi göra det med militära medel? Vi ska skicka er vidare till nästa inkarnation. Krig! Men den där håller faktiskt på att bli erövrad av de blåa här. Det är ju nice. Våra allierade. Vi åker hit. Och kontaktar dem. Tack så mycket. Tackar, tackar. Och då tänker jag att då kommer vi nog låta den där planeten vara. Eftersom de ändå håller på och försöker erövra den. Jag behöver inte, liksom, det är inte så panik att jag behöver ha den planeten heller. Det är mer att, jag vet inte hur lång tid det tar för dem att erövra den planeten. Det är mer än en sån sak som jag kan tänka att de kan det säkert ta lite tid för innan planeten är, om man säger det. Oj, nu har vi tappat lite med de här. Skyddar inte allierade rymdskepp, oj då. 10 000 så. Det innebär att vi kan inte ha dem som allians längre riktigt, riktigt just nu. Vi får ta hand om det där skeppet istället. Sivers imperiet. De har två planeter kvar. Minus 515. Alltså när man är på minus 80 eller minus 75 eller något, då är det röd. Minus 515. Alltså de här är superarga på oss. Men det är inte konstigt i och med att vi försöker ju få dem att bli totalt eliminerade från universum. Då är det ju klart förståelse att man inte är särskilt uppskattad. De har väldigt många bra stora städer. Så här, så här. Kom igen nu. Så, stad 1 erövrad. Då tar vi nästa. Jag tror att man tjänar också mycket på det att ha en allierad så här också med sig. Så här. Även de första som kan sikta på de andra skeppen. Medan jag kan hålla på och ta de här typ, städerna. Erövra system. Ching ching. Oj, vad suddig bilden blev. Nu så. Vi kan inte hålla oss. Nej, jag skulle tjäna. Nu försöker de fortfarande prata om att kan vi inte ha fred? Kan vi inte ha fred? Tack. Tack så mycket. Bra jobbat. Mycket krydda. 10 krydda här också. Nice. De kan vi hämta. Tack så mycket. Och där var en röd också. Eller röd, det var en gul grej på den där planeten. Planeten är brun. Nice. Så. Tänk att vi ska åka och skaffa... Det är nästan som det är fiskfjäll på den här. Alltså. Tänker så här att vi ska åka ner på... Jo, ett planetarieverktyg till. Kan hålla på lite grann så här. Chokladtrippeldamm. Vi kan testa den då. Eller chokladdrippel, inte trippel. Vad gör den ens? Nu går den hela... Oj! Nu är det massa saker som händer. Vi har inte tid att experimentera med det här. För vi måste iväg. Det är massa anfall som sker just nu. Där. Vi blir attackerade. Oj då. Vi ska skicka er vidare. Krig. Endast en gåva på 175 kan förhindra ett spodifieringskrig.
betala genast. Nej. Varför ska vi behöva, varför ni kräver oss på 200 000 nästan, så ska vi betala det? Nej du, det tror jag faktiskt inte. Det blir dåliga priser, det är på grön krydda det just nu faktiskt. Så, vi åker ner till Antarum och tar hand om den planeten. Och sen så blir det faktiskt tack och adjö för den här videon. Och det är de som är på oss igen. Skulle behöva köpa lite starkare missiler istället för den här, tänker jag. Var har vi dem? Nu så har jag en minivariant av mig själv som kommer hjälpa till. Du-dum-dum-dum-dum. Snyggt. Två grupper kvar bara. Och så kommer mitt lilla sportskepp. Nice. Du-du-du-du-du. Bam. Ta ner det. Hej då. Och så har vi ett kvar. En liten grupp här borta. Känner att mitt skepp är bra mycket snabbare än de andra. Det ska bli nice sen när man kommer lite längre framåt så man får Ubertorn och så vidare. Det kommer bli nice, för Ubertorn, det är ett vapen som man placerar på en planet som kan hjälpa till att total eliminera liksom vid invasioner och annat. Jag menar, jag har ungefär 5000 HP. Om jag inte minns helt fel så har det Ubertornet 10 000 HP. Den är otroligt, otroligt effektiv. Å andra sidan så kostar den flera hundratusen att köpa. Så. Då så. Ge mig de där tre, tack. Alltså jag vill inte köpa kryddlager av mina egna. För, nej, nu gör vi det. Jag orkar inte vänta. Var har vi ett kryddlager någonstans? Kryd. Där har vi ett kryddlager. Köp. 500 000, så ska vi åka ner på den gröna vi erövrade förut, tänker jag, och sätta den. För grön krydda känns som att det är det som jag kan tjäna väldigt, väldigt mycket pengar på. Där hade vi Alva 2. Det var den planeten vi tidigare var och lyckades med en stor sammandrabbning. Så, och så skickar vi ner den här. Det där lilla kryddlagret blev en av städerna, tänker jag. Så, kabam. Kling. Nice. Hej då, där försvann den. Och just det, vi kan sätta lite byggnader och sånt sen. Det får vi göra en annan gång. Så, vi har varit och erörat en himla massa planeter idag och vi förlorade dessvärre en också. Men vår fortsatta intergalaktiska utforskning fortsätter i nästa avsnitt. Och jag hoppas att ni verkligen vill följa med på den här resan genom universums spår, spåruniversat. Och vill ni det så tipsar jag om att trycka på den lilla prenumerationsknappen som ni kan se genom, eller klicka på mitt ansikte, vilket ni kan göra i detta nu. Så behöver ni inte oroa er för att ni missar nästa avsnitt. Så jag får ta och tacka för idag och vi syns i nästa avsnitt. Adjö, fiskespö.